Jaha, östgöta dagarna säger du. Det är skönt, det är väder nu tycker jag. Det är härligt, det är lagom. Ja, jag tycker, jag skulle säga det för att jag höll på med gammalt för att jag tyckte att det var jobbigt när det var så här sjukt varmt som helst. Ja. Det är alltså inte, det är inte rock'n'roll-konsert här. Utan det är förmodligen östgöta dagarna tror vi. Ja. Var det förra helgen? Men jag undrar, jag vet inte om det finns spelshuset. Nej, inte jag heller. Ett hus i sten här i bevisen. Där finns ett fik. Det är vi intresserade av. Det ser glåligt. Det händer grejer. Så här, idag blir det en spontanare. Mest för att få rasta vesperna. Men då var det sköta dagarna och då har vi åkt hit till Stens hus i Åby. Så vi går in och kikar lite här. På en fika här sen och sådär. Se hur det ser ut här inne. Häng med. Hit men inte längre. Jag såg ändå att det var stängt. Det är alltså där, vad fan. Kommer inte längre så här. Ja. Ja. Ja, det var no go där. Fick inte komma in. Jag vet inte vad de gör här egentligen, men man kan tydligen käka middag och så, de har lite kaffe och grejer. Fint hus. Konferens kanske. Ja, det var mycket folk idag. Här är hur gammalt det här var. Liksom... Ja, precis. Lustigt, de byggde en... Det är som glas. Det finns inget fack som man kan sätta dit om det är snyggt eller inte. Nej, men det är ju lite ovanligt. Det är ovanligt, eller? Men det är säkert gammalt så det har hållit bra. Ja. Det är nästan gjort för att vara vid kusten. Ja, jag gillar. Ja, men hit kan man ju åka och fika på sköta dagarna i alla fall. Jag vet inte. Trevligt. Hur länge sedan jag såg det? Är den här kylningen? Det här? Nej, jag vet inte. Kottarna ser ut på. Blåa kottar, blåa... Ja. Är det den här som är kylningen? Jag vet inte. Alla våra prenumeranter kan få svara på det här. Vad är det här silvergran? Vad är IP? Sådana tänkte jag göra hemma. Har fina brädor faktiskt. Ja, precis. Du har ju. Du ska bara hitta sådana där. Ja. Ner på pall någonstans får du hitta. Här är roliga skyltar. Coola grejer. Alltså, gör du ordning i garaget? Ska man ha någon sån här? Ja, den här är lite strö. Dubon, Dubonet. Vad det är? Jag vet inte, men det är för... Frans. 150, riksdagen är bra. Är det Merlin? Ja. Undrar bara inget för Merlin. Inte ens äkta, vet du. Nej. Ja. Det är fiket. Inga djur. En av allt. Ja. Jag säger det, så vill du ta och åka till Faxinge. Vad? Kockslottet. Det ligger ju, ja, men det ligger ju ganska på Sörmland. Då har de ju, alltså det är ju känt som kakbuffé och gullbuffé. Nej. Ja, tack så mycket för Kockslottet. Ja, men det tar vi, det ser jag film. Vad är det, vad luvet? Ja, så här kan det bli på sköta dagarna när man är ute och åker. Kolla på den här, kolla på den här. Titta här. En smulpaj, bulle, kaffe. Men det här gillar inte, det ska vara pärlig sen. Ja, det ska vara. Oh, honung.
Det gillar jag. Nej, som sagt var ett mellanspel bara för att få komma ut och åka. Ja. Men snart så blir det lite filmer från Söderåsen bland annat. Då hänger med då. Kan vi åka till Kakhuset? Taxinge. Taxinge slott. Kakslottet. Alltså heter det Kakslottet. Ja, men det kanske kan klämma in här under hösten. Faktiskt. Och så att säga gå loss. Ja, fy fan, då är vi banta två veckor innan och sen svälta sig. Vi kan kolla upp en tid i det. Ja. Ja, nu tar vi de där och åker vidare.